Arkitekt Alvar Aalto ritade ett hem till sin goda vän, författaren Göran Schildt och hans fru Kristine, som stod färdigt 1970 i Ekenäs. I ritningarna hette byggnaden Villa Schildt, men Ekenäsborna ansåg att byggnaden påminde om ett skepp och började därför kalla huset för Villa Skeppet. Detta föll även paret Schildt i smaken, som även började kalla sitt hem för Skeppet. Villa Skeppet ligger endast ett stenkast från Ekenäs centrum och angränsar till det lummiga området Hagen-Ramsholmen. Det var viktigt för Schildts att vara nära naturen och det önskade sig en skyddad, lättskött trädgård. Eftersom Villa Skeppet uppfördes i grannhuset Villa Hagas äppelträdgård fanns där under de första åren många äppelträd. Trädgården kan betraktas som en viktig del av Aaltos skapelse. Villa Skeppet är en korsbyggnad där trädgården bildar den fjärde armen. Trädgården är välplanerad och omringas dels av huvudbyggnaden, ett staket mot granngården, ett vedlider, insynsskydd samt bastubyggnad. Detta skapar ett skyddat och avskilt rum. Bastubyggnaden och huvudbyggnaden sammanbinds av en pergola. Medelhavselement var viktiga för Alvar Aalto och att skapa en pergola passade utmärkt för Schildt. Där växte vackra vildvin som klättrade upp till taket. Idag har nya planterats och förhoppningsvis växer de sig lika frodiga i framtiden. Vattenelement var viktiga i Aaltos planering. Han planerade först en simbassäng till Villa Skeppets trädgård. Schildts, som hade hela Medelhavet och Daphne, föreslog istället att Aalto skulle rita en nekrosdamm. Varpå en vacker, böljande damm i Aaltovas tema förverkligades. I dammen växer nekrosor som inköpts på Bergianska trädgården i Stockholm på 50-talet. Göran Schildt hade redan tidigare en nekrosdamm vid sitt hem Villa Ithaka i Östersundom. Och nekrosorna flyttades därifrån till Ekenäs. Dammen är en fantastisk oas och runt den växer bland annat vattenliljor, irisar och pioner. Göran Schildt var lite besviken över att arbetsrummets fönster blev mindre än förväntat. Han hade önskat att han kunnat se dammen från fönstret. Dammen är även viktig för fågellivet. Och på vårarna fungerar den som fristad för ett andpar som återvänt i många år. Här trivs även sländor, grodor och andra vattendjur. Sommaren 1977 hade paret Schildt även 5 guldfiskar i dammen. Schildt kunde verkligen njuta av sin trädgård. Och så här skriver Göran Schildt sommaren 1972, då det återvänt till Finland från Leros. Det var fantastiskt att från denna, den heta södern, dimpa ner här den 10 juni i skiraste grönska, ljus natt med nektargalen som sjunger i den underbara skogsparken utanför huset, och så detta lilla palats. Vi har nu jobbat en dryg månad med att få tomten i ordning. Främst hade gällt en stor nekrosdamm på cirka 80 kvadratmeter i böljande Aaltoform. Nekrosorna från Ithaka har klarat 2 vintrar i potatiskällaren och håller nu på och installerar sig i dammen som bildar en monésjö mellan huset och trädgårdspaviljongen. Här har varit ett otroligt väder. Mest cirka 30 grader, lika varmt som i Grekland. I övrigt
är området känt för sitt rika fågelliv och gör en skilt uppskattade speciellt näktergalen som sjöng alla vårar. Trädgården restaurerades sommaren 2020 då nya planteringar gjordes. Även dammen förnyades. De gamla äppelträden finns inte längre kvar, men trädgården är fortfarande en vacker oas. Aaltos önskan om att skapa ett paradis genom sin arkitektur kan verkligen sägas ha förverkligats i Villaskeppet och i dess underbara